Hej på er! Välkomna tillbaka till en ny video. Idag, som ni kanske kan gissa, så ska vi baka. Woho! Vi ska testbaka idag. Alltså göra ett recept för att se att allting funkar bra. För jag fyller år den 11 september, alltså nästa måndag. Och för att fira min födelsedag så ska jag ha en paddelturnering följande lördag. Och då tänkte jag baka lite mini-cupcakes. Så idag ska vi testbaka mini-cupcakes som Sonny sen får ta med sig till jobbet. Så, jag tycker att vi sätter igång. Jag har förberett alla ingredienser här. Så det är bara att börja blanda. Ugnen är på 175 grader just nu. Då ska vi se. Jag följer ett recept som jag har hittat online. Vi vill ha mjöl. Jag länkar receptet i beskrivningen om ni vill testbaka lite cupcakes med. Mjöl. Jag har ingen tesked. Ett ögonblick. Jaha. Nu behöver jag mikrofonstället. 1,1/4 bakpulver. Så typ 1,1/4. 1/2 tesked salt. Typ så. Något mer? Nej, det var bra så. Då blandar vi ihop det. Sen ställer vi det åt sidan. Nu ska vi mixa ihop rumstempererat smör. Om ni undrar varför mitt smör ser ut så här, så är det för att jag ville skynda på processen för att smöret skulle bli rumstempererat. Så jag använde en osthyvel och hyvlade smöret. Ett ganska bra knep. Och socker. Nu ska det mixas. Det här är en elvisp. Och det här kommer att ta lite tid, så vi spolar fram. Så, nu skulle jag säga att smeten är tjock och fluffig. Jag kom på att jag glömde ha i vaniljpulver i den torra delen. Ungefär 2 gram vill vi ha. Oj. Ska det verkligen vara så mycket? Vi tar 1 gram. Det verkade vara väldigt mycket. Som sagt, vi testbakar idag av en anledning. Blir det dåligt så gör vi det bättre nästa gång. Okej, då ska vi se. Nu har jag gjort det. Nu ska vi lägga till äggen, 1 i taget.
Vi börjar med första ägget. Nej! Det kom i skal. Ett bra tips om du får skal i smeten är använd ett äggskal för att fiska upp det. För det är mycket smidigare än att använda fingrarna eller en sked. Då mixar vi. Och ett till ägg. Inget skal. Nu ska vi lägga till vår mjölblandning. Ungefär 1/3 åt gången. Så först 1/3, sen mix, mix, mix. Sen 1/3 av den här kefiren. Jag vet inte riktigt vad kefir är, men det är ett alternativ till buttermilk. Så kefir 1/3, blanda, blanda, blanda. Mjöl 1/3, blanda, blanda, blanda. Och sen är vi redo att fylla formen. Så där. Nu är blandningen, smeten, klar och vi ska fylla på formen. Så där. Jag har dessa formar för mitt testbak. Så ser de ut. Det är 1, 2, 3, 4 gånger 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alltså 24 cupcakes. Jag tror det blir lite för mycket smet om jag fyller varje cupcake med en hel sån här skopa. Men vi tar lite och ser hur långt det räcker. Så, jag skulle säga att det var perfekt mängd smet för dessa 24 mini cupcakes. Nu ska de in i ugnen i, ja, jag vet inte. För receptet är på vanliga cupcakes som är dubbelt så stora som de här. Så när de är hälften så stora så går det nog snabbare än vad receptet säger. Så jag får hålla ett öga på hur de ser ut. Så där. De gräddades lite ojämnt som ni kan se. De här i kanten är väldigt gräddade. Medan de i mitten är lite blekare. Men det är okej. Alla är färdiga. Medan våra cupcakes svalnar så ska vi göra glasyren, eller frostingen. Så det första vi ska göra är att vispa lite grädde
235 gram vill vi ha. För mycket. Så det här ska vispas och sen ska vi blanda ihop det med lite andra saker. Sådär, färdigt. Nu ska vi blanda ihop florsocker. Jag har redan hällt upp det i den här skålen. Så florsocker och Philadelphiaost. Då ska det här också mixas med elvispen. Så, då ska de här två blandas ihop i samma skål såklart. Sen ska man vika ihop allt tills det är blandat. Man vill inte vispa den här delen, för då är det risk att man vispar ur luften ur grädden som vi precis har fluffat upp. Så vi vill bara vika den tills den är väl blandad. Nu kommer det kritiska momentet. Och det är karamellfärgen. Det blir sällan som man har tänkt sig när man använder sån här färg. Färgerna blir ofta ganska dåliga, men idag testbakar vi bara, så det gör inget. Jag kommer att dela upp det här i 2 olika färger. Jag tror det blir... Ja, vi tar lite till. De är ju inte så stora, de här cupcakesen. Så det borde bli bra. Så, okej. Det blev 50-50. Och det är också okej, tror jag. Så då ska vi blanda i de här. Vi börjar med lite. Det här är en röd färg som jag misstänker kommer bli ganska rosa. Som alltid. Ja, den är ju i alla fall inte röd, om man säger så. Vi tar lite till. Som tur är, på mitt kalas ska jag inte ha rött alls. Så det blir inget problem då. Utan då använder jag färger som är lätta att få bra. Ja, det blir helt enkelt inte rödare än så. Det får duga. Då får vi se hur mörk den här svarta är då. Eller om den blir grå. Ja. Grått och rosa, svart och rött, typ samma. Inga högpigmenterade färger, inte. Så, det blir inte svartare än sådär. Men nu har vi våra 2 ljusa färger. Då ska vi se om cupcakesen är svala nog att börja dekorera. Jaha, här har vi våra fina cupcakes.
och de är redo att börja dekoreras. Det jag tänkte dekorera dem med är, Sonnys Jobs logotyp. Men som ni kan se har jag inte riktigt rätt färger för en röd och svart logga. Men vi testbakar idag. Så det första vi vill göra är att fylla på den här lilla spritspåsen med svart frosting. Jag har aldrig använt en sån här spritspåse förut, så vi får se hur det går. Så jag kommer att göra hela cupcaken svart och sen så tar vi på lite rosa uppe på det. Den här råkade flyga upp lite. Nu tror jag att jag har hittat det smidigaste sättet att göra det på. Det tog bara en liten stund. Så, då var alla färdiga med det svarta som ni kan se. Inte så jättesvarta kanske, och inte så jättevackra heller. Nu kommer den svåraste delen, alltså att göra företagsloggan. Det är alltså ett A som jag ska försöka spritsa på. Vi fyller den här påsen med rosa färg. Önska mig lycka till. Jag övar en gång på den fulaste. Fan. Ja, det blev ju inte jättevackert kanske. Det är okej. Fy, det är ju jätteful. Åh. Usch. Vad är det för något ens? Herregud. Ja, det är bara att fortsätta. Tror ni att Sonnys kollegor kommer att bli glada?
Det blir nog inte bättre än så. Vi får se om det i alla fall smakar gott, för de är inte vackra. Jag ställer in dem i kylen och så smakar vi på en och ser om det är gott. Jag hoppas att den smakar godare än vad den ser ut. Skål! Ganska gott. Smakar definitivt bättre än vad den ser ut. Tack för att ni har tittat idag, och innan vi avslutar så vill jag säga att jag har en helt ny hemsida till Långsam Svenska. Där kan ni läsa allt om Patreon, mina one-on-one konversationspaket som ni kan köpa och mycket mer. Så länken till min hemsida finns i beskrivningen. Hej då!